Uppgift 13 eller 14. Uppgift 14 i matte 2C. Okej, så 14 i matte 2C. Så. En sträcka AB är 15 cm lång. Sträckan kan delas i 5 sträckor på olika sätt. Längden på varje delsträcka måste vara större än 0. Det är bara den. De kan vara lika, men det måste vara större än 0. Gör en delning av sträckan AB så att variationsbredden för delsträckornas längder blir 12,5. Ska vi titta. Så, om vi har delsträckor 1, 2, 3, 4, 5. Det måste vara skillnaden mellan högsta och det minsta är 12,5. Så om jag har 2,5 här, så har jag 15 där. Det kan jag inte ha, därför totalt måste vara 15. Så det går inte. Så jag kan inte använda 2,5 där. Just nu. Men jag kan kanske kan använda 1,5. Vad blir det här nu då? Det blir 13,5. Och vad har jag nu? Då har jag 15 också. Så det går inte det heller. Det är jättemånga som inte går. Den här går inte. 1 då. Då har jag 0,5 då. Ska vi börja med 0,1 säger vi. Det räcker med 0,1. Kanske. Kan vi ta. Och det här måste vara 12,6. Ja, 12,6. Så om vi har 12,6 plus 0,1 så har vi 12,7. Och jag ska ha 15, så 15, 0,0 minus 12,7. Så har vi 3, 4 där, 2. 2,3 att fördela i dessa. Så du kan dela den i 1, 0,3, sen 1. Det kan du göra. Så länge det är större än 0. Det går bra. 0,2 kan du använda också. Så det finns olika möjligheter. Er bok har använt 0,5. Ja då. Så om jag sätter in x här. Vi är b nu. Beroende på hur man delar in sträckan av b. I fem delsträckor kan variationsbredden variera. Så till exempel det här är min x. Så min variationsbredd vill det. Bredd. Är hela tiden 15 minus x. Det är den som man kan tänka. Det kan hända att x är likadana. Så om det här är x. Och det är x. Och det är x. Och det är x. Nej, det är inte väl. Variationsbredd. Förlåt. Jag tar. Så de här är likadana. Så min variationsbredd kan vara x minus x är lika med 0. Och det går. Om det här är 0,1. Och det här är 10 till exempel. Och sen använder jag allting. Men problemet är att jag kan inte ha mer än mindre än 0 eller 0. Så om jag har 0,1 där, det här är min
Jag kan ha den här. Mindre än 15 i alla fall får jag. Så min variationsbredd nu då, om jag ska bara. Det kan hända att min variationsbredd, det ska vara så det där, är. Det går med 0, så det står det. Men det går aldrig med 15. Tyvärr. Därför att jag måste ha den här. Därför om jag har 15 här nu, som variationsbredd, så jag måste den högsta blir 15. Då har jag här 0 redan. Det är inte bra. Därför jag, då har jag 0 också det här och 0 också här, 0 också här. Men det, enligt här är det större, ska vara större än 0. Så vi måste ge utrymme för andra delar. Så att vi måste ta bort från 15 i alla fall. Därför du har bara 15 att fördela. Ja, hoppas att ni hängde lite svårare. Hoppas jag att ni lärde lite.